Varför ska man rädda Slussen? Nu ska vi se på den andra sidan. Ja, varför ska man bygga alternativet? Bygga förstörade med enorma skärmar här. Man måste ha utsikten kvar. Hela stadsmuseet och hela småskaligheten. Gamla stan, det som nu kallas Slussplan, som alltså är Munkbrons fortsättning. Att de måste höja fortsättningen på Munkbron i en liten backe. Och människorna kommer alltså vid denna underbara piazza att tvingas gå in. Man påstår också att det ska bli så underbart att sitta och fika nere vid kajen där. Och det är kulturskyddade hus, man kan inte ta bort bitar utav dem. Så att det förekommer så oerhört mycket manipulation här, som jag tycker är skrämmande ordet faktiskt. Och det får alltså bli samma strid nu som det var för almarna då på den tiden. Reser stan just där strömmarna via tummar och geser. Solen den står i branser högt över grann. En morgon är upp på Norrbro just när klockan slår fem. Och väg genom stan är till en Skinnarviksgränd. Är du med på den? Så där i båten med hoven står redan Granlund och stretar. Och på packherren står Gustav Lindström och med. En stol sitter ledigheten och spisar. Kisar mot solen, väger på stolen, tänder en fin. Och tjenare, Gustav Lindström, hur har du ditt dag? Ser du, jo tack, ja du har. Ser du fast lagom så bra? Vilken fröjda härifrån, är du med på den? Vad tycker du om det här med Slussen? Lavin, okej. Okay. Måste tugga färdigt först. Säg det Slussen. Sista stund kanske. Det borde inte vara för sent. Nej, just nu, nu tänkte vi ta den här vackra sakta vi går genom stan igen. Ni får gärna sjunga med. Det vi håller på med här är lite... Den här platsen, Slussen. Så är det ju så att Stockholm behöver öppna ytor. Men det är en förlust för stan. Att inte ha kvar det här. Det här är fantastiska nivåskillnader här om vi ser ner vid Gamla stan och upp emot Södra berg. Varför inte bygga en gondolbana? Vilken turistattraktion. Slippa ha bilarna här nere. Hela den här vägen som vi har ut med kajen här skulle man ju faktiskt kunna bebygga. Det är min reflektion här idag. Tack för att ni har varit med. Tack så mycket. Tack för det. Det grundproblemet är att han bara... Alla de fina gamla fastigheterna som stadsrum har även statens att göra Stockholms finaste plats till en människlig plats. Det måste bli stora blockeringar för hela den här byn. Det kommer att göra att det blir stora slagskuggor på hela Gamla stan. Och det är också ett felgrepp som kommunen har haft. Ett tävlingsunderlag som alla duktiga arkitekter har fått tävla på. Och lyckas de med det här så kommer vi att förlora vår själ. Just det man planerar att bygga här då. Som en mur alltså. Med slagskugga och allting. Jag är väldigt rädd för det här. Vi behöver inte exteriört göra om hela Slussen, utan man kan göra någonting snyggare där nere som också är bra. Och då säger jag till er, gör vad ni kan. Bygger vi bort de här delarna, så det här är bara de delar vi har kvar efter rivningarna är klara, så förstör vi den här stan helt enkelt. Ja, grundförslaget är väldigt dåligt. Vad är mest dåligt med det? Det finns jättefina långa vykort över murarna. Man tänker inte på stans unika miljö. Man förstör centrum. Alla som står på listan. Och i Kremlack Blanka två sitt bilar färs på Svingsen, kärlek snabbt på Kina. Stulen lycka går på Rivoli. Såg du bleka greven på regin? Varför är du här? Nej, sen har 3 öre ner. Yes, why? Ja, är det god mat eller? Ja,
mellan... Nej, det är nog att få avreagera sig och lyssna på andra. Det är ju lite strömming förstås. Om du skulle säga två saker som du skulle vilja ändra på, vad skulle det vara? Först ta bort de här träbyggnaderna som skimmar utseendet. Det var det första. Och så den andra, gör någonting av den nya öppet plats med terrassen ner till vattnet med park, café och restaurang. Oersättliga kulturvärden som gick förlorade. Oersättliga ingrepp i huvudstadens urgamla minnesbank. Det är inget bullerbyn, låter man hälsa. Och man klargör att man en gång för alla har tröttnat på bakåtsträvande stadsbor och människor som egentligen inte vill bo i en stad fast de bor i Stockholm. Men en ulv, tack för det! En ulv är alltid en ulv. De som menar att stort och blankt och högt av någon lagbunden ordning skulle vara detsamma som bra. De historielösa som aldrig blickar i backspegeln och som aldrig lär av de förflutnas misstag. Mot Mälaren, Saltsjön och färjan mot Gröna Lund. Måsarnas skri, hamnens stök. Inget slarv med vår utsikt mot viddernas arv. Tack så mycket. Vad skulle du vilja ändra i förslaget? Eller ännu fler? Jag skulle inte vilja ändra förslaget. Skulle vi göra om det? Det är inte värt att ändra. För om det är grunden alltså. Det är en helt annan, approach till hela. Hur tycker du att det gick? Jag vill betala 100 kronor. Jag tyckte att själv kände jag mig som att jag fick en väldigt fin respons på det här. Och det var en kvinna som sa, när du talade blev det allvar. Och jag blev lite rädd när du talade, för att jag förstod plötsligt var det här kan sluta någonstans. Och många platser samtidigt. Just när jag är här, jag älskar detta. Har ni sett bilden uppifrån? För jag har gjort det. Vet du, det ser ut som en huskup. Det är en stor glädje för mig att prata skånska på denna plats. Vi står på Ryskåren. Vi älskar det här. Det är mitt i aorten i förhållande till kranskärlen. Så ska det vara med detta språk. Ordet väger ingenting. Hör sig med en hastighet av 300 000 km i sekunden. Där kom det. 30 000 mil i sekunden. Väger ingenting. Ändå är det mäktigare än allting annat på jorden. Inte ett enda hus ska byggas här framför. Vi behöver inte det. Kan ni hitta en arkitekt som ska kunna övertyga mig om värdet estetiskt och funktionellt? Varför vi ska bygga höghuset?